Jag är 15 år gammal, fyller 16 i maj. Så, så nu får jag den här av mig. Och jag ska sätta tillbaka den. Så, det blir jättebra. Ja, jag fyller som sagt 16 i maj. Och om jag går vidare så har jag förmodligen blivit 16 under final. Men, något ni inte visste om mig är nog att jag är en väldigt skicklig ryttare. Och jag älskar hästar. Och jag, ja, det tycker jag om att göra. Och sen pungar jag i stallet, i dusch, överallt. Och nu tänkte jag ge er ett smakprov av en låt som heter Bless the Broken Road med The Rascal Flatts. Så, ja, då kör vi. I sat down on the narrow way many years ago, hoping I would find true love along the broken road. But I got lost in time or two, like my brown can't push it through. I couldn't see how every sign pointed straight to you. Det var allt från